Ja, Amanda, ni gör ju en kanonmatch här idag egentligen. Det är ju så små marginaler. Jag tittar på andra perioden till exempel. Där haglar målen, eller skotten på målet, och deras målvakt gör fantastiska räddningar. Jag tycker vi börjar jättebra matchen och vi spelar bra, men jag tycker ändå någonstans att Göteborg är ändå snäppet bättre. Och speciellt deras målvakt, hon är riktigt duktig och spekar igen nästan på allt. Fast vi vinner väl skotten med 11-3 i andra perioden, men ändå så får vi inte in så mycket mål. Ja, ni får ju en taskig inledning där, ja. 11 sekunder. Jag hann inte ens sätta mig där, för det var några ungdomar som kom och gick förbi, så jag fick inte med det målet. Nej, jag nästan knappt inte heller reagerade. Det gick jättesnabbt och de känns som de var lite mer på hugget än vad vi var. Väldigt snabba i deras kontringar och spelar mycket. Eller, de hade väldigt bra anfallsspel och spelade igenom hela vårt försvar, och det blev mycket man fick vrida och vända på huvudet idag. Och vi kommer inte riktigt in i det spelet, känns som. Nej, men sen i slutet då högg ni på dem riktigt ordentligt. Ja. Och då kändes det liksom att, ja, det här finns en chans. Ja, precis. Men det känns som det tar lite för lång tid innan vi kommer in i det. Att vi börjar lägga in bollar på mål och så. Om vi hade börjat tredje direkt så tror jag kanske hade haft lite bättre utdelning. Men det känns som det tar lite lång tid innan vi kommer igång så riktigt som vi kan. Nu är jag lite ny här inom innebandyn, men här i slutet så åker ni få en sån här snackutvisning. När en spelare blir lite besviken och det står och väger en match. Jag tycker ibland att det förstör matcherna när domarna går ut och inte tål detta. När adrenalinet är uppe på topp för en spelare. Ja, jag håller med dig. Jag tycker det förstör lite av matchen i slutet och spänningen för publiken. Man vill ju att det ändå ska smälla på lite mer i slutet och det ska, alltså man blir ju mer, eller alla blir ju mycket mer heta i slutet, och då tycker man sig låta att spela vanligt rättvist från båda lagen, så tycker jag också att vi skulle få spela lite mer. Man ser till att, jag vet inte hur många utvisningar det blir idag, men några för många. Ja, men ni gör en jättebra match mot det här laget. Det är precis som du säger, det var duktiga var de. De hade bland annat en linea där som var väldigt duktig. Ja, de är jätteduktiga. Och jag skrev lite inför matchen här och det som jag sa, vi har inte vunnit över dem innan. Men om vi krigar igenom en hel match så kommer vi ha chans. Men jag kände att det tog lite för lång tid innan vi verkligen kom in i den krigarstilen eller så som vi kan göra. Så det är synd. Men ja, de var duktiga och vi gjorde också en bra match. Det är bara att komma igen, Amanda, och jag önskar dig lycka till. Ja, tack så mycket. Tack.